prata om er där ute. Ja, det beror på om vi sköter och sånt här, men jag tänker att vi kanske skulle släppa en något form av live-album på, från den här hösten. Och då kan jag säga att, kan ni lyssna efter era applåder för de här långa, fina dagarna? Don't mind us.